I halv åtta hos mig låter vi fyra personer som aldrig har träffats förut turas om och bjuda varandra på middag. Håll i er, nu kör vi. Härligt. Vem lagar godast mat? Oj, hjälp av vårdnarna. Vem har mysigast hemma? Kolla. Vem är den trevligaste värden? Deltagarna får sätta betyg på varann och vinnaren får 15 000 kronor. Strål! Välkomna! Ja visst, det här är middagsprogrammet halv åtta hos mig. Och vi fortsätter vår festliga matresa genom Sverige. Och låter människor som aldrig har träffat varann, träffa varann och bjuda varann på middag. Den här veckan är vi i stan som är känd för en enorm brinnande bock. Välkomna till Gävle. Gävle med omnejd ska jag kanske tillägga. För just ikväll ska vi faktiskt ta oss några mil västerut i Sandviken. Där veckans första väninna bor. Hon heter Lotta Hed. Och vad är du för någon, Lotta? Jag är en livsnjutare. Problem finns inte på min sida, utan blir det fel så gör jag någonting så att det blir rätt i alla fall. Det är min filosofi. Ja. Låter som en bra filosofi, tycker jag. Lotta arbetar som förskollärare, och det bästa med det är barnen. Varje dag är olika, du får utmana dem och du får dem att växa, och det tycker jag är härligt. Men tar Lotta lika bra hand om sina middagsgäster som sina dagisbarn? Hur är det att bli bjuden på middag hos dig, Lotta? Man ska ha kul när man kommer till Heds. Ut på gräsmattan och spela kubb eller Singstaren klockan 12 och sen så brassar vi natten lång. Låter som ett värstingparty värdigt Mötley Crüe. Kan bli en crazy kväll. Nu Lotta får du visa hur ni bor. Hej och välkommen till familjen Hed. Tack för det. Och här inne har vi vardagsrummet. Där vi har det lite så här cozy cozy. Och engelska rummet. I mitt hus har jag ett grönländskt rum. Ja, eller rum, det är min frysbox. Och här har vi familjens guldställe. Det är bara whisky. Flytande guld. När passar det bäst att ta sig en whisky, tycker du, Lotta? Bandy. Va? När man skjuter med en klubba. Va? Bandy, boll, psyk, Hammarby. Har du aldrig varit på någon bandymatch? Jo då, men vad har det med whisky att göra? Då tar man med sig pluntan och så tar man med sig den här portföljen. Vilken portfölj? Den bruna i läder. Och sen går man. Och sen har man jättetrevligt. Det låter onekligen trevligt. Jag kanske kan följa med någon gång. Jag har ingen brun portfölj, men det går väl lika bra med en rosa midjeväska. Ja, och här har vi köket. Tjusigt. Den nakna kocken. Helt underbar. Vad är det du gillar med den nakna kocken? Han bjuder på sig själv och så lagar han fantastisk god mat. Lagar du lika god mat som han? Jag hoppas det. Ja. Den påklädda kocken Lotta bor i det här huset tillsammans med sin man och tre pojkar. Här bor herr och fru Hed. Och här ligger ni och tittar på tv tillsammans. Pinsamt. Jaså? Ja, men så är det i alla fall. Visa hur du ser ut när du ligger och tittar på tv. Ungefär så här. Ser bekvämt och naturligt ut. Ja. Och nu ska vi få se hur herr Hed ser ut. Kanske runt 2-tiden på natten. Varför står det i så fall klockan 8:28 längst ner i hörnet? Ja, men jag ser inga bilder på dig någonstans. Nej, det finns inga bilder på mig. Va? Jag hatar kamera. Men vi har ju en jättestor tv-kamera. Ja. Som ska filma dig hela veckan. Ja, någonting blev fel. Ja, det må jag säga. Ja. Det är så härligt att prata med Lotta, för hon håller med en hela tiden. Och säger ja till precis allt, eller hur Lotta? Ja, hon är ingen nej-sägare, det kan man inte påstå. Men Lotta, hur känns det att bjuda hem tre främmande människor på middag? Usch, jag är jättenervös. Ja, värre än att föda barn. Men det kommer att gå bra. Att föda gäster är värre än att föda barn, tycker Lotta. Och nu är vi jättespända och nyfikna på vilka de andra tre är. Lotta får inte veta något än, men jag kan inte bärga mig, så vi kikar lite redan nu. Imorgon ska vi hem till Fredrik Bäckström. Fredrik har jobbat inom restaurangbranschen sedan han var 16 år. Numera är han delägare i ett konferensboende. Och när Fredrik kommer in i ett kök, ja då blir han alldeles galen. Wild and crazy. I övermorgon är det den här tjejens tur att bjuda på middag. Hon heter Matilda Götlund och är 25 år och pluggar till sjuksköterska. Hennes stora fritidsintressen är att sjunga opera och träna kung fu, som vi ser här.
Och veckan avslutas hemma hos fyrabarnspappan och transportchefen Ulf Svetten, som gillar att njuta av det goda livet. Kanske får gästerna följa med ut i hans speciella cigarrum. Men ikväll är det Lotta som är värdinna. Hon är redan uppe på bågen för att åka till affären. Då passar vi på att kolla in hennes meny. Till förrätt serveras fröken Lottas soppa. Det är en krämig pepparotssoppa som serveras med nyfrästa vitlökskrutonger och färsk basilika. Vad tycker Gävlegänget om det? Soppa är otroligt förtjust i. Men jag kan vara både kräsen på det också. Viktigt, jag såg att det var en liten krämig variant. Och jag tycker pepparot låter otroligt intressant. Så stingheten i det tillsammans. Vad säger Ulf om pepparot? Jag tycker att det är en fantastiskt härlig krydda. Just stinget och allt man kan göra med pepparoten. Men det är inte alla som gillar pepparot. Pepparot är väl ingen sån här jättefavorit. Men vitlökskrutonger och basilika låter ju gott i alla fall. Har Fredrik några avslutande ord om förrätten? Nej, jag ser fram emot det faktiskt. Det är kyligt idag. Jag ser fram emot att få en bebjuden på soppa då. Då tittar vi på varmrätten som blir fylld saikare med smörslungade bandybollar. Och det är i klarspråk grillad oxfilé fylld med pesto och parmaskinka med smörslungad färskpotatis och grönsaker på en spegel av madeirasky. Och rätten är såklart döpt efter Sandvikens allmänna idrottsklubb. Kommentarer på det här? Huvudrätten känns kraftig, stor. Det kommer vi mycket mat, så vi kommer nog att bli belåtna och sitta och njuta bara. Hur mätta vill du att dina gäster ska bli, Lotta? Man ska inte bli så man inte kan röra sig, utan man ska vara lagom mätt. Ulf, vill du säga något om varmrätten? Ja, madeira sky låter väldigt intressant. Och grillad oxfilé är ju aldrig fel. Rätt lagad borde den bli en höjdare. En höjdare? Det tror Matilda också. Det här kan bli gott. Varför tror du det? Det är kött. Aha, Matilda är en meat lover. Så det kan inte bli annat än bra. Vad säger Lotta? Kan det bli annat än bra? Nej. Ja, nu ska vi ha lite grädde i alla fall. Och medan Lotta går till gräddhyllan kikar vi på desserten som heter Norrländskans parfait. Och är tydligen en len parfait av messmör och whisky. Serverad på en bädd av svenska hallon. Hur låter det? Den ser jag fram emot. Jag älskar messmör och whisky. Åh. Det är så gott. Hallon, whisky och messmör var helt i Matildas smak. Vad säger Ulf? Det låter ju ganska spännande som en kombination. Lite järvt kanske.